Det är fantastiskt att lägga konferenser här ute därför att du har lugnet och du har naturen bara 15 minuter från stan. Ja, här på Björnegården erbjuder vi ju konferenser av olika slag. En lokal för upp till 70 personer. Eller om vill man ha ett mindre grupprum så har vi det också. Och i anslutning till det så har en teambildande aktivitet som ett inslag i sin konferens. Så äter man lunch här så hoppas vi att ni har med er känslan av att ha varit långt borta fast nära.